it was crazy. No? I can't describe it. Men jag såg 2-1 på tavlan och sen började de skrika på läktaren. Tänkte jag, de dumma huvudet, tänkte jag först. Firade att vi inte går upp. Men sen var det 2-2, så det är helt underbart. Men det är så skönt att BP kunde kvittera där i slutet. Så nu är det 2 finaler. Och så fick du göra ditt 15:e mål också i Superettan. Ja, nej men målet är för laget och om det inte vore jag så om någon annan hade gjort mål så hade jag varit lika glad. Så ja. Jag gjorde bara mitt jobb och försökte göra mål. Vi får en chans till. Jag tror det var helt över så här publiken skrika en gång och så är de skrika igen efter slutsignalen. Det kunde inte tro det var sant. Och det gäller att vi inte flyger iväg nu efter det här utan att liksom, det här är inte värt någonting om vi inte gör det bra mot Kalmar. Grattis! Vilken avslutning! Ja, det blir lite hysteri. Alla anstormning framåt och så helt plötsligt så blir det 2-2. Och de står med 2 fria på halvplan, så det är svårt att få ut den kombinationen. Och så samtidigt kör VP 2-2. Ja, det är det som ändrar allt, så det är sista sekund. Nu är det kvar. Nu är det kvar. Olsa. Underbart. Underbart, grattis. Tack.